Och så är det irriterat. Det är lite fight. På två håll. Oj. Idiometer. Som vi inte har sett. Han var på väg att ta allt och alla där. Den som kom förbi skulle han ta. Och här är det. Oj, oj, oj. Ja, det är ju lite onödigt. När klockan står på 19.23 i tredje. Tollefsen är sjövild. Och en av linjemännen hamnar. Oj, oj, oj. Och nu är det hållet. Nej, men jisses. Du ska inte brottas med domaren. Ja, ja, det är bra, säger han. Oj, oj, oj. Vad är det som händer? Det där är en uppläxning. Holtet sistande på knä. Får en rejäl hårtork av domaren. Tollefsen ser jag leds ut. Vad var egentligen upprinnelsen till den här enorma irritationen? Där i mitten är det där det börjar mellan Rakhshani och sen fortsätter det bara. Det börjar egentligen med ingenting.